Hej och välkommen till Folkkyrkans lärjungaskola, får jag nog kalla det här, som vi ska prata om idag. Jag tänkte ta upp ett ämne som jag tror att vi kämpar med kanske mångt och mycket, eller jag funderar mycket kring det, kring den kristna enheten. Det låg ju väldigt varmt på Jesu hjärta att se hur de älskar varandra och hur viktigt det är för hans del att vi verkligen älskar och respekterar varandra. Tyvärr då finns det ett antal hinder idag, och de här hindren verkar nästan ha blivit större med, i och med internets inträde på scenen, där tyvärr många kristna jagar varandra med olika uppfattningar. Jag för min del, jag har mina uppfattningar och du har dina uppfattningar, men det viktiga är att de här uppfattningarna får inte bli några murar mellan oss eller hinder som gör att vi inte kan älska varandra, utan jag tror att det är fullt möjligt att vi trots våra olika insikter eller ja, vad vi tror på faktiskt ändå kan respektera och älska varandra. Jag kommer att nämna ett antal punkter här som jag ser idag är, ja, kan man säga, hinder för enigheten, men då behöver det egentligen inte vara hinder, för att kan vi börja och ödmjuka oss inför varandra och faktiskt respektera att vi har olika uppfattningar, så tror jag att det här kommer att hjälpa oss framåt istället för att vi ska gå in i någon slags försvarsställning eller krigsställning. Jag vet vad jag tror på och jag är trygg i min tro. Du är trygg i din tro, fine. Då behöver vi liksom inte lyfta upp motsättningarna, utan vi lyfter fram det som förenar oss, och det är ju Jesus, eller hur? Och vi kan bara börja med en sån eller enkel sak, eller inom citat då, Bibeln då, för att några anser att Bibeln är Guds ord fullt ut och allt som står där är absolut sanning, en helig bok och som därmed inte kan ifrågasättas. Andra anser att endast Jesus kan vara Guds ord, att Bibeln inte är någon helig bok och därmed är det inget styrande dokument för oss kristna. Och sen har vi även då olika syner på grundtexterna, det som ligger till grund för Bibeln. I Gamla testamentet finns det två huvudspår, kan man säga, Septuagintan, och som sammanställdes på 1500-talet av Erasmus av Rotterdam, och sen ligger till grund bland annat för King James och reformationsbibeln. Westcott och Hort bearbetade på 1800-talet Codex Vaticanus och Sinaiticus, det är svåra ord där, och de tog fram den grundtext som faktiskt idag de flesta översättningar av det nya testamentet bygger på. För det finns också en arameisk version av det nya testamentet som heter Peshitta, och som några anser att vara den mest äkta eftersom Jesus talade arameiska. Så vi ser att det finns olika syner på det här då, va? När det gäller gamla förbundet och nya förbundet, så några anser att texterna och påbuden som rör både gamla förbundet och nya förbundet är fullt ut giltiga idag. I andra änden har vi skalan, finns det de som anser att Jesus har ersatt allt med ett enda bud, så som jag har älskat och gett om min kärlek ska ni älska varandra. Några anser att gamla förbundet kommer att återuppstå med ett återbyggande av tempel i Jerusalem och införande av gamla förbundets ritualer, medan andra anser att nya förbundet fullt ut ersatt det gamla förbundet och att det gamla förbundet aldrig mer kan återuppstå. När det gäller judar då, många anser att judarna fortfarande är Guds egendomsfolk och har en särställning framför andra folk. Andra anser att alla kristna är att betrakta som sanna judar och därmed ersatt de ursprungliga judarna. Det brukar även kallas för ersättningsteologin då. Israel då. Många anser att Israels återuppståndelse 1947-48 då är en del av gamla testamentets profetior, att landet kommer att ha en central plats i det som kommer att ske i framtiden. Andra anser att Israels unika roll upphörde år 70 i samband med Jerusalems förstörelse. Identitet. Några anser att vi alla efter Jesu död och återuppståndelse har möjlighet att fullt ut få gemenskap med Fadern.
Andra anser att vi är så fulla av synd så att fadern endast kan se på oss genom Jesus eller via helgon då. Domens dag. Några anser att domens dag var år 70 i samband med Jerusalems förstörelse, medan andra flyttar domens dag till någon gång i framtiden. Tidens slut. Några anser att Jesu uttalande om tidens slut, bland annat i Matteus 24, handlar om Jerusalems förstörelse år 70, medan andra väntar på att detta ska ske någon gång i framtiden. Och det här är också kopplat till stjärnbilderna. Många anser att stjärnbilderna är ett verk av djävulen och pekar på bland annat på astrologi. Medan andra anser att stjärnbilderna i själva verket är berättelsen om Jesus och kopplat till den hebreiska kalendern. Tidsåldrar, det är alltså perioden om 2150 år. Homosexualitet är ju en av de känsligaste frågorna i dagens samhälle. Där har vi ena sidan som anser att homosexuella ska uteslutas ur församlingen, medan andra anser att homosexuella fullt ut kan verka i den kristna gemenskapen. Helvetet då? Många anser att helvetet är en plats där man hamnar om man inte tar emot Jesus. Andra hävdar att det inte längre finns något helvete. Under och tecken. Några anser att under och tecken endast skedde under den första kyrkans tid, medan andra anser att det sker även idag. Och det här är även kopplat till att den helige ande, några anser att den helige ande var endast verksam under första århundradet, den första kyrkans tid. Så jag har alltså lyft fram några punkter där meningarna går isär och tyvärr i vissa fall då innebär stor fientlighet mellan oss kristna. Många av de här olika uppfattningarna kan styrkas av olika bibeltexter. Och det är kanske den som är anledningen till, vi har faktiskt idag 33 000 olika samfund. Men jag tror att vägen ut ur detta är den bättre vägen som Paulus avslutar första Korinthierbrevet 12 med. Och han leder då in på kärlekens lov. Så vi måste börja respektera och älska varandra samt sätta andra högre än oss själva trots att vi har olika uppfattningar. Om vi samtidigt faktiskt börjar lyssna till de olika uppfattningarna och ber om den helige andes ledning, så tror jag att vi kommer faktiskt närmare en enhetlig linje när det gäller de här frågorna. Jesus pekar på att den helige ande är vår hjälpare och ska leda oss in i hela sanningen. Om vi lägger ner våra egna agendor och istället helhjärtat söker den helige andes ledning, kommer vi så småningom komma fram till det som ligger på Jesu hjärta. Jag hade för något år sedan hade jag en diskussion med en erkänd teolog här i Sverige. Och vi stod, i vissa frågor stod vi ganska långt ifrån varandra. Men vi var båda två överens om att om vi skulle få uppleva hela sanningen så tror jag ingen av oss skulle överleva. Utan vi lever nog allihopa i någon form av lögn, va? För att vi har fått lära oss saker som inte är av sanningen. Va? Utan det är en helige ande som ska leda oss in i hela sanningen. Och så att det är där som jag tror nyckeln till här är. Då. Jag tror att det är fullt möjligt att leva i Jesu önskan. Se hur de älskar varandra. Trots våra olika uppfattningar. För vi måste börja älska individerna. Det handlar ju om individer, inte om uppfattningar. Vår bön måste då vara egentligen så här. Låt mig se min broder eller syster med dina ögon. Och då vi nu enligt min mening då faktiskt är på väg in i den helige andes tidsålder, så kommer han att verka i våra hjärtan så att det som är sant, rätt och riktigt kommer att prägla den kristnas liv och uppfattning. Jag tror att vi inom en inte allt för lång framtid kommer att enas genom den helige ande till att vara ett folk i ett samstämt akord. Tack så mycket.